Hej hej, välkomna tillbaka till Dual D Gaming och GTA i ett nytt avsnitt där vi ska, ja vad fan heter det, alltså hoppa, golvet, nej men inte gå in i din bil, golvet nej. Är lava idag. Ja precis, inte nudda golv. Vi har ju varsin Ruiner 2000 som en muskelbil och den har fallskärm och hoppgrunka. Så, och bruppa jag precis. Ja. Så det är väl bara att, without further ado så att säga, ska du hoppa först eller? Okej, okay, då ska vi se vem det är som kommer längst. Vi ska sikta på den här lilla waypointen som är där på. Ja, nu hoppar på minimappen. Här, dit ner till. Just det, ska vi se. Och skepp! Så om vi landar på marken nu, då förlorar vi. Ja, då är man ute. Ja, så det är bäst att landa på någonting som man vet där man kan landa på. Ja, något högt och gärna... Så man inte ramlar av. Lutar man bilen bak, då åker man längre fram, eller? Ja, man kommer längre, ja. Yes! Det går saktare, men du tappar inte lika mycket höjd. Nej, men precis. Så jag ser om man kan hoppa upp på... Nu är du ganska högt upp här, men jag tänkte om man landar... Och då har vi sagt... Ja, vi sikt... Nej, du siktar lite ner där, ja. Ja, jag siktar nog ner på det här huset, tror jag. Okej. Okay. Ja, men det var det jag tänkte på också. Åh, fast nu... Åh, det är med dig då, det lilla... Åh, så! Nice! Klarar du? Jajamän! Ja, det har du, ja. Hej, hej! Hej, hej! Då hoppar jag vidare här då. Ja, jag tittar när du hoppar. Just det, sen är det... Åh! Oh! Nej, det går. Åh, oh, skönt! Nu ser jag när du hoppar över här. Får akta på mig, tror jag. Nej, inte skjuta! Det... Nej, jag tror det var en liten... Kan jag... Ja, precis. Oh! Man lär ju kunna... Hoppa upp på det här taket sen. Åh, hoppa vidare! Oh! Ja, just det. Man kunde ju bara hoppat upp här, ja. Ja, exakt. Det tänkte inte jag på. All right. Sen tror jag på det här taket till vänster. Med vindgrejerna där. Ja, precis. Och lite. Det jag också kika på. Ja. Och hopp! Får man det bäst att hoppa i tid också så man inte råkar missa och hoppa. Mm, precis. Så åker fram hjulen ut över kanten, då tror jag man missar hoppet. Aha, sitter inte hoppet typ i mitten på bilen? Nej, jag tror du måste ha alla däcken i marken för att det ska funka. Okej. Okay. Ja, just det är klart. Ja. Råkar man göra så... Då får man... Nej, ring inte nu, jävla Malcolm, eller fan du heter. Jag får hoppa vidare, jag råkar hoppa ut. Jag tar det här. Alltså, nu är jag väldigt, väldigt långt ner. Ja. Men det... Stan sluttar. Ja. Men det ringer assistenten, det är massa som ringer hela tiden. Jag får nog krascha ner här, tror jag. Nej. Oh shit. Jag förlorar, tror jag. Ah! Jag är nere på marken, jag dog. Förlorar du? Jag förlorar. Då ska vi se om jag nailar det här hoppet, annars så har nog jag förlorat. Ja, för jag var väldigt närmare än mig. Jag svalde för mycket luft. Där kommer du. Jag svalde för mycket luft, ja. Ser du mig? Ja, jag tittar på dig nu. Jaha. Du, där ja. Men undrar om jag kan köra vidare på något sätt. Om jag kan komma upp på ett tak igen. Om jag får liksom en andra chans. Ja du. Men kommer du bara upp på ett tak? Ja men du står ju... Vart, vänta nu. Vart ja men du, det är ju för fan parkeringshus här. Didersax, kan vi inte komma upp på tak på den? Nej. Nej. Däremot så kan du kan komma en liten bit upp där. Ja. Om du åker igenom tunneln, jag ser fan inte dig. Ja, där är du. Nu ser jag, kör ja. För jag tänkte på här är parkeringshus, man kommer väl alltid upp på taken på dem. Om du åker in där. Ja. Och sen ut på andra sidan, sen första höger. Okej. Okay. Mm. Då är du en bit upp i alla fall. Ja. Efter du har kommit ut så är det första höger. In i nästa tunnel. Är det en tunnel här också? Ja. Vadå, rakt fram? Nej, Där någonstans ska det vara en tunnel. Va? Ja, visst. Nej, backa tillbaka. Ja. Alltså i den tunneln så är det två vägar. Okej, ja. Ta den vänstra vägen. Ja, du menar att jag åker upp lite här. Ja, då är du ju uppe lite. Ja, då är jag på en motorväg här till och med. Räknas det här som väg eller som tak? Ja, det där är väl väg. Men jag tänkte att du kanske kan komma någonstans därifrån. Jo, det kan jag faktiskt, tror jag. Kan du då? Och kan du ta dig någonstans efter det sen? Ja, precis. Kanske. Vi provar. Precis. Och skjup! Ta det här taket. Ja.
Där ser jag dig. Är du där uppe där vi... Ja, precis. Jag vet inte om du ser mig här. Kan du hoppa en gång så jag ser dig? Ja, om jag backar. Jo, men jag såg ett tak där. Gjorde du det? Ja. Där ser jag att du lyser med lamporna. dit kommer jag ju fan inte, tror jag. Men jag kan alltid ta mig högre upp på det här taket. Ja, precis. Ja, just det. Måste ladda upp den här. Och hej! Nej! Nej! Ramlar du det? Nej, nej, det är lugnt. Vi ser, kan jag ta mig? Här. Jag kommer inte in där någonstans i någon lucka eller så, va? I dina hus på, där. På huset där? Nej. Jag har på det här huset. Jag får nog ta en annan. Jag får ta en högersväng här. Så ser vi om det finns ett annat tak. Det är fan vad svårt. Ja, det där huset står väldigt ensamt. Ja, det gör det. Får du någonting? Kanske om jag kommer upp på... Nej, det kommer inte gå. Jo, kanske! Haha! Du klarar det? Jag kommer upp på ett annat hustak. Men här, vet du fan, jag kan hoppa över... För det kanske, alltså, det lär ju gå att komma så lite högre. Precis. Lite högre. Exakt. Bara det inte för långt emellan husen så tror jag man kan göra så. Lugnt! Oh, det gick bra, det gick bra. Nu ska vi se om jag har fastnat. Nej, det är lugnt. Jag klarar det. Nu! Nej! Ditt lilla prutt! Värsta bilparkåren. Ja. Nu, nej! Alltså, jag försöker gasa framåt ibland. Så, nu, äntligen. Och sen nice. Upp på det här typ det här röda taket här. Står du kvar eller? Nej, jag hoppade. Jag är över där du var på den där lilla vägen. Just det. Jag har förlorat ett extra liv nu. Ja, precis. Oh, in med dig. Där ja. Jag försöker parkora mig upp. Jag kommer upp lite högre här. Jag har kört igen, tror jag. Är det? Nej. Jag förlorar mitt andra extra liv. Prost. Ja, det går inget bra där. Prästost. Komma upp, högre upp. Fan också, jag är jättedålig på det här. Ja, men det, man lär sig. Ja, jag brukar aldrig hoppa med den här. Nej, precis. Du har ju nyligen köpt den, så att man får ju ha lite översikt. Kan jag överseende? Det heter inte översikt. Nej, det heter det inte. Nej, det okay. Var fel. Ja. Jag har lite översikt. Jag får lite översikt på dig. Ja. För att inte göra några dumheter. Finns det några andra ställen man kan parkora? Typ upp på... I och för sig, nu vill du köra klart det där, men... Här kan jag hoppa in. Jag är fortfarande ganska högt upp. Jag kom in i parkeringshuset! Oh my god! Det var episkt. Men för du är mycket längre fram med mig. Ja, men jag har kört på vägen, så det är lite fusk. Ja, okej. Okay. Ja, det är ganska mycket fusk. Ja. Jag ska köra upp på taket på den här. Alltså, jag vet inte hur... Ja, alltså, flygplatsen, det, dit kommer man ju inte, så är det ju. Men jag tänkte som man har någonting att sikta på i alla fall. Ja, precis. Jag har ett hopp här. Så jag kommer över till ett annat tak. Ja. Okej, jag tar mig upp på den här. Så. Ja, det kunde jag. Sen kan jag komma upp på det här taket kanske om jag har tur. Hopp! Stanna! Nej, vad är det här? Hittar du någonting i luften? Ja, det var konstigt galler här på taket. Ja, för taket på det parkeringshus, det kan ju inte räknas som väg. Nej, tak. Det tycker jag inte. Ja, nu då? Luta. Nu är jag på ett parkeringshus här snart. Så, jag är på ett tak nu. Ska se, kan jag komma upp på det här taket? Jajamän! Nej, inte ner! Nej, ditt gamla herke! Nu är du jämte mig någonstans. Nu är jag på marken igen. Jag har förlorat en dörr och motorhuven. Där, jag ser dig. Ja, där ja. Ser du mig? Jag ser dig på kartan i alla fall. Jag är på tak på parkeringshuset där. Nu ska vi se här. Ja! Nu ska vi se. Vart lilla du kan vara. Är du på Caesars? Nej. Jag blinkar med lyserna här. Ja, nej. På vänstersidan av vägen. Ja, där är ett parkeringshus, men... Längst upp på taket, allra längst ut. Nej. Jag ser du ser inte mig. Jag ser inte dina lysen. Nu då? Där ser jag någonting som blinkar, ja. Där uppe är du! Det är du mig! Vi ska ta och snipra lite på han som vi ser här. Ja, oj då. Hur zoomar jag in med den här jäken då? Scrolla.
Ja, nu kör jag med handkontroll. Jaha, då är jag ingen aning. Nej. Så! Styrkorset. Där är han. Titta vad fin han är. Här är jag och blinkar. Står och blinkar, ja. Ja, men jag vet inte vart jag ska ta mig härifrån. Jag tror... Ja, det skulle vara det där bygget där borta i så fall. Ja. Om jag kommer dit, men det tror jag inte. Det är väldigt samma nivå som här. Jag ska försöka ta mig upp ännu en gång på något tak. Kanske jo. Parkeringshuset. Jo, jag kommer fansen hit. Fansen. Fansen? Fansen, jag kommer hit. Fansen! Jag är där. Oh yeah! Jag är så jävla proffs på att hoppa in i parkeringshus. Kom du in igen till? Ja. Okej, okay. Den som jag var på eller? Nej, det var inte den tror jag. Nej. Det här var ganska svårt. Det var skitsvårt, jag har ju dött som fan nu. Men det var rätt roligt. Ska jag åka nu då? Det hade varit lite coolt om man kunde landa på en lastbil och bara åka på den en bit. Ja, inte det, då väntar vi skulle... Hus. Jag hade tänkt att vi skulle göra på GTA när jag vaknade upp i morse. Nej, det var inte det va? Ja, det var en idé jag fick. Nu ser jag ska åt andra hållet, men nu är jag lite högre upp. Så då kan jag kanske komma upp på... Jag hittar ingenting att hoppa till här. Nej, det börjar bli kallt när man kommer ut liksom till motorvägarna. Ja, precis. Ja, jag hittar ett hus som jag kanske kan hoppa till, men det har inget platt tak. Där är du, ja. Jag ser en bensinmack. Ser du mig? Ja. Ja, du är på parkeringshuset, eller? Ja! Jaha! Jag tänkte man kunde komma... Jag tror inte jag kommer komma över. Fast kanske man hoppar dit till det gula och sen... Dit. Jag måste hoppa ut och kolla lite med snipern så jag vet vad jag tittar på. Exakt det jag gjorde nu. Alltså. Och skepp. Kom igen då David, du klarar det. Gå igen då. Dövud, dövud, dövud. Så. Dövud. Ja, jag kör en YOLO här. Nu får det bära eller brista. Ja, jag ska titta på dig. Det kan gå. Oj. Så se vart du är. Det är trekantigt tak jag ska försöka landa på som snuttar. Ser dig. Oh, oj, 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 oj. Du... Åh nej, du åker bakom en skylt, du ser inte vad som händer. Åh nej! Det är cliffhanger, nu kom du ut igen. Ingen aning vad som kommer att hända här borta. För att tuta. Vad hör du då? Ja, jag hörde skitlångt. Zoomar du eller? På mig? Ja, kanske därför jag hör den. Ja, det är då jag tror att man hör då. Ja, fan dåligt att man har hörapparat i den där. I kikarsikte. Ja. Och jag kommer. Jag kom till det taket i alla fall. Ja. Men här är nog kört härifrån. Ja, okej. Okay. Jag tror det. Jag ska försöka komma till dig. Jag var på en helikopterplatta och hoppa vidare här. Aha. Men man kommer bara längre och längre ner. Man kommer liksom inte uppåt, så... Det Nej, finns det säkert ju... en rutt som är bra, men... Det är om man hittar hus som står ganska nära varandra som är lite högre än varandra. Som att man kan hoppa från ena till nästa och så vidare. Från den ena till den andra. Låt det gå! Men man får ju ha lite översikt, så att säga. Ja. Måste man ha. Ska vi hoppa upp på det här? Det här går ju inte. Hoppa Nej, upp här... då! Nej, det här går inte. Nej, det där gick inte. Är du nere på marken nu? Nu är jag nere på marken. Åh! Oh. Men alltså, det var inte så långt ifrån flygplatsen. Nej, antagligen. Nu ska vi se om vi kan bara jola här då. Jag ska stanna på det, eller vid det huset som jag var på sist innan jag åkte ner i plurret. Ja, man. Eller i plurret. På marken. Broms. Nu är vi i vattnet här. Det är ju livsfarligt. Ja. Men det har... inte. Ja, kanske. Vart är du? Ja, jag är på det. Där är det, nu ser jag dig. Det här man hämtar någon helikopter. Ja. Jag ser du mig på andra sidan här? Oj, där är du! Ja, det här huset var det sista jag landade på innan jag åkte ner på marken. Fan, vad långt du kom! Det var ganska långt, faktiskt. Jag försökte på huset där borta. Vad bra du siktar. Ser du? Ja, jag ser. Det är det som jag är på väg till nu. Ja, jag kom inte dit härifrån. Nej. Så då missade jag. Men om man kollar kartan vart vi började så var det ju uppe vid sjön där. Den där lilla U-sjön där. Det är U-sjön, ja precis här uppe. Där någonstans börjar vi. Kom jävligt långt. Fast jag kom inte så långt, men man kan komma så långt som du gjorde i alla fall.
Ja, ja. Och jag tror att man kan komma längre om vi hade kört lite snett ner höger genom stan. Ja. För att då är det mycket mer hus. Genom stan, genom stan, genom stan. Nu ska vi se om vi kan landa. Dit kommer du i alla fall. Ja, det blir på fisen. Oh yeah. Ah, nice. Och sen jag har jag faktiskt ingenstans. Utan jag har bara motorväg att åka på nu. Ja, precis. Det finns ingenstans där. Nej, nej, men du kommer väl inte över här, va? Jo. Nej, inte till huset tänkte jag. Ja, nej, nej, nej. Gudars skymning. Nej, gudars... Jesus. Gudars... inte Jesus. Hoppa ner på min bil. Jag kommer med min bil ner på din. Ja, kan du göra. Ställa mig lite... Jag ska volta, jag ska åka över så att den tippar över på din bil. Ah, nu ska vi se om vi ska ställa oss rakt här. Då måste jag ställa mig ganska nära. Så. Ja, men det här blir nog bra ungefär. Gör du med? Ja, jag kommer här då. Ja. Upp! Det gick ju. Ja, du landade ju faktiskt på min bil. Nu drar vi bara vidare. Jag följer dig, jag följer John här. Okej. Okay. Vad har sån där sprängtonna? Ja. Sprängtonna. Jag kom över. Wee! Ja, det gjorde inte jag. Jag har för övrigt satt på offroad-däck på den här. Om någon undrar varför så är det för att det inte ska guppa lika mycket när man kör offroad. Åh fan! Om man kör över trottoarkanten. Det är ju skitbra! Ja, de är inte lika snygga. Just det, här ska jag visa. Om du har din ficklampa, eller hur? En flampa har jag nog, ja. Ska vi se. Jag ska visa dig en grej. Om du... Gå in i first person så du ser ordentligt. Och sen lyser på mitt högra framdäck. Ja, vi ska se. Jag ska ställa mig här för annars blir folk så galna. Kör på mig. Nu lyser jag på ditt högra framdäck, ja. Ja, kolla här. Nu svänger jag åt höger. Ser bra ut. Mm. Svänger jag åt vänster. Ser bra ut. Ja. Kollar du på andra sidan? Ska vi se här. Mm. Kolla på bromsoket. I däcket. Okej. Oj. Det sticker fram. Och sen du svänger åt andra hållet, då åker den in bakom bromsskivan. What the f... Vad har de gjort där? Och där åker den ut utanför fälgen. Såg du? Alltså, you had one job, du som gjorde den här modellen. Ja, kopiera andra sidan. Ja. Så hade det funkat, men nej då! Här ska vi göra special, ska vi hoppa så det i, inte funkar. Hoppa i förspörsson här. Oj, det måste jag också prova. Jag gillar hastighetsmätaren in här. Mm, den är skitcool. Men den pratar inte, det är fan synd. Ja, det är lite synd. Åh, jag är fullt med bensin hela tiden här tydligen. Fullt med bensin, ja. Ja, 100 står det på fuel. Ja. Det här... Nej, jag kan inte hoppa i first person. Jag ser ju ingenting. Vad äckligt. För det får vi ska ta oss... Nu är vi liksom längst söderut. Här finns det ingenting att hoppa på. Eller? Nej. Men... om vi åker lite... Häråt. Häråt? Yes! Man kommer bland industrierna. Där är ju ganska tajt med byggnader. Fan, det känns som nu blåser vi snuten bilen. Den här polisbilen som bara kvaddar totalt. Känns som jag åker i den. Det är inga dörrar eller brud eller någonting. Och jag måste se den. Så jävla bra! Det finns väl fler? Ja, det finns tre. Det finns är det tre, ja? De två första är med Burt Reynolds och sen tar jag han över. Han långe man. Vem då? Han som körde i trucken. Truck? Han körde i lastbil. Med sin äckliga hund. Här bor ju CJ! CJ och hans brorsa, BJ. Ja, exakt! Nej, men i GTA San Andreas så bor ju CJ här. Huvudkaraktären. Jaha. Jag kommer upp till dig nu. Hejsan! Se hur långt man kan ta sig här. Ja. Små. Så långt kom jag. Okej. Okay. Jag slog is och fallskärmen. Ja! Jag slog i fallskärmen i stolpen där. Of course. Så ska jag ta mig upp där också. Det var ju... Ja, det är fan kul det här. Det var mycket... Det var fan... Oj. Det var mycket svårare här nästan. Det var så trångt här. Ja. Jamen. Nej! Här ska vi upp. Det här bestämt mig för. På det här huset? Ja, på huset här där jag stod. Där, vi ska upp där. Ja, då får du hoppa på sidan då. Exakt. Här ska vi hoppa upp. Upp! Jag kom upp! Och...
Trycker in en knapp så hårt. Ja, ja, det var nog för idag. Vi har hoppats skitmycket idag. Ja, det har vi verkligen gjort. Nu är vi experter på det här. Ja, det är vi fan. Och så ni får jättegärna tumma upp videon ifall ni gillar det. Och så får ni titta in imorgon om det händer något annat. Och skriv en kommentar för fan. Skriv vad som helst där i kommentarfältet. Ja, skriv fasen vad ni är bra. Ja, vi läser det. Och så läser vi det. Att för fan så var ni bra på att hoppa. Och så bara, tack. Så blir vi, ja, så säger vi tack och är glada. Ja, exakt. Ja. Så ses vi imorgon i något helt annat som jag inte kommer ihåg vara. Nu ska vi se. Nu, det är... Vi har ju spelat in det. Det är 77 buttons! 77 knappar ska vi leta efter imorgon. Avsnitt 1. Mycket bra. Hitta knappen, karta. Ja. Hej då! Hej då!